Välkommen till ett nytt avsnitt! Idag ska vi utforska den fantastiska upplevelsen att segla längs Spaniens vackra kust tillsammans med våra vänner. Men det är inte bara en vanlig seglats. På sistone har flera båtar fått oväntat besök av späckhuggare i de här vattnen. Så förutom sol, hav och vind finns en extra nervkittlande känsla ombord. Idag har det varit en till orka-attack. Det kändes lite dumt, men vi trodde verkligen inte att de skulle ge sig in hit in. Häng med oss när vi kastar loss och njuter av äventyret och håller ögonen öppna för havets mäktigaste rovdjur. God morgon på er! Jag hade faktiskt inte tänkt att filma så mycket här. Vänta, fokus. Där tror jag. Jag hade inte tänkt att filma så mycket här. Ja, jag vet inte riktigt varför. Men vi är på väg för att vi behöver ju lyfta våran båt. För att byta propellen. Så att jag hade tänkt att börja filma när vi är på väg att komma till land. Men igår så hade vi en liten incident. Som gör att jag känner att jag ändå vill filma lite mer. Vi seglade tillsammans med ett gäng andra båtar ner söderut längs spanska kusten. Och ja, det var väl frid och fröjd allting, blåste ganska mycket. Tills vi, när vi har ungefär en timme kvar till våran ankringsvik, då vi hör ett mayday-meddelande på VHF:en. Då är det en båt som ligger 10 distans bakom oss, som vi seglade ut samtidigt som har blivit attackerad av späckhuggare. Och har blivit av med sin styrning. Och det visar sig sen att 2 till båtar har blivit attackerade i vårt absoluta närområde. Så att det känns jätteläskigt, helt ärligt. Vi trodde inte det skulle vara så här långt norrut. Så att nu håller vi oss betydligt närmare land. Vilket också är lite jobbigt därför att det är mycket vågor här längs spanska kusten. Men vi gör så gott vi kan och så har vi en liten armada av andra båtar som vi seglar tillsammans med nu. Så att man åtminstone har en liten trygghet i att det finns andra båtar runt omkring. Så det är det som är den nuvarande planen helt enkelt. Så hoppas vi att vi inte får några orca interactions. Och där någonstans bak i klungan så har vi våra landsmän Solvind också med Erik och Bianca. Superkul att kunna mötas upp med dem. Ni känner förmodligen till dem och de har en jättefin YouTube-kanal också. Så att följ dem också så får ni säkert se mer av oss båda. Man kan inte låta bli att tycka att det var väldigt obehagligt det som hände med späckhuggarna igår. Tydligen var det som sagt 3 båtar som blev attackerade. Men en av båtarna då som var tvungna att bli, vad säger man, towed, vad heter det för någonting? Boxerade in till land av kustbevakningen eller rescue boat. Och tydligen också då när de skulle binda fast rescue-båten. Så verkar en av besättningsmedlemmarna ha skadat sig ganska så rejält. Vi alla blev rätt skakade i den här gruppen och tycker att det känns inte så kul. Det verkar som att de har förflyttat sig norrut till det område där vi är. Och de har ju då höjt risknivån från grön till orange från det som hände igår då. Så att det går inte att låta bli att bara sitta och titta ut på havet och bara leta efter späckhuggare. Men vi fortsätter hålla tummarna att vi har lite turen på våran sida. Solvind går som tåget i sitt wing on wing i vågorna.
gungar, de försvinner totalt i vågorna ibland. Lite sjögräs på ankaret den här morgonen. Fy fanken. God morgon! Idag är vi på väg till bara en närliggande ria eller vik. Så att vi ska nog bara gå motor typ en timme. Och ja, det är väldigt stilla och lugnt, det är skönt. Vi får nog med oss Solvind och Olivia, en finsk båt. Så får vi se om vi hittar på något mysigt med dem. Vi håller på att bara hajka runt lite här inne i den här viken och byter lite ställen och så innan vi ska lyfta båten då för att kika på vår propeller. Vi passar på att njuta tills dess att propellern har kommit fram till marinan där vi ska lyfta. Så ja, vi har det så bra så. Det är så lustigt nu att varje gång vi ser delfiner så är man ju typ först rädd att det är späckhuggare om de är liksom lite större. Vi ser delfiner ofta och det är jättekul. Så länge man ser att det är delfiner. I början så här lite så här, det är väl inga späckhuggare. De är jättestora ju. Men det måste vara delfiner, det är inte späckhuggare. Eller? De är ju där. Oj, vad stora de är. Inte konstigt man tror att det är späckhuggare. De är jättestora. Gud vad stora! Vi är på väg in till stranden för att fylla våra hinkar här med sand. För idag har det varit en till orka-attack precis utanför den här viken. Så att vi vet inte om det kommer funka givetvis, men det är väl också en trygghetskänsla att ha någonting man kan göra ifall att vi blir attackerade. Så ska man kasta sand i vattnet för att störa deras ekolod. Så att
Ja, vi provar det. Du får gräva med händerna. Vi ska få lite middagsgäster ikväll. Jag håller på att laga mat. Det är våra landsmän från Solvind, Erik och Bianca, som kommer över. Och ett finskt par som vi har lärt känna här nere som är supergulliga. Så att jag ska laga lamm här till 6 personer. Så att jag håller på att förbereda för fullt här med potatis. Och så har vi en svampsås från... det är Karl Johan-svamp och trattkantareller som vi plockade innan vi åkte. Så det ska bli supertrevligt och få ha dinner party. Jag vet inte om det hörs, men det är något liksom litet patrullerande band här som går och spelar typ som spelar typ säckpipa eller något, vet inte. Det började innan eller efter vi hade gått upp, så det är ingen fara, men annars är det en väldigt stilla och lugn vik. Det är mysigt. Vi ska faktiskt flytta oss idag till nästa ria och vi får med oss våra vänner på Solvind, så det blir bra nu när vi ska gå ut igen, så att inte så det finns någon i närheten ifall att det skulle finnas någon späckhuggare i närheten. Och det är sen samma vik eller ria där den ön ligger där vi ska plocka upp båten. Men det kommer inte vara än på ett par dagar, så vi fortsätter att leva ankarlivet ett litet tag till. Ja, då så ska vi som sagt ge oss in då i nästa ria. Vi har Solvind som kommer ut från marinan precis där, så vi ger oss av tillsammans. Så det blir ju inte så långt ute i späckhuggarvatten, hoppas vi. Men ja, vi har förberett oss här med våra hinkar med sand. Och det är väl i princip det enda vi har med oss som ska kunna, man vet ju inte heller, men möjligen kunna störa dem. Så att vi hoppas att de slipper användas, men de står där i alla fall.
Jag sitter här och har orka-utkik så att förhoppningsvis att man ser dem tidigt så att man hinner vidta lite åtgärder. Men sen är det ju också så att rekommendationen är ju att man ska köra på 20 meters kurvan, att aldrig vara djupare än 20 meter. Men just nu är vi liksom fortfarande inne i viken och det är 40 meter djupt. Så att det är lite halvsvårt att hålla sig på 20 meter hela tiden, men vi gör såklart så gott vi kan. Vi kommer också gå igenom en passage här med liksom grund på båda sidor, och i normala fallet hade vi bara 100% hade vi gått runt i normalfallet, men nu väljer vi att gå emellan så att vi håller oss så grunt vi bara kan. En läskig dimma här nu när vi ska ge oss in i grunda passager. Det känns inte så jättebra. Det har varit motvind hela dagen också, fast sen ska det ha varit medvind. Så att jag vet inte, det är nog någon front som håller på att passera oss just nu. Att segla i dimma kan vara farligt. När sikten kraftigt reduceras kan det bli svårt att navigera och upptäcka andra båtar, bojar eller hinder. Risken för kollisioner och att tappa orienteringen ökar. De säkerhetsåtgärder vi vidtog var att hålla koll på vår radar, ta fram en tuta och hålla ständig och noggrann utkik. Ja, vi har 5 distans kvar ungefär till den ankringsviken som vi skulle till. Och då har vi fått upp våra segel sent om sidor, men det blev så bullrigt så det var skönt att få lite tystnad i alla fall. Vi ska igenom ett till sånt trångt sund innan vi är framme och det är fortfarande dimma. Men det går väldigt stilla och lugnt till här, så att det var skönt att få stänga av motorn även om det bara var sista korta biten. Space, a little time for myself when I'm stressed and upset. You know me better than anyone I know. Darling, we have been to hell and back. That's how I know this is forever. All these years, every single tear, all the regrets and promises.
precis varit inne på stranden och tagit ett bad och en promenad. Det är väldigt mysigt och fint här. Så stannade vi till vid Solvind och de var väldigt sugna på lite snorkling och jag tror Erik är taggad på att försöka få någon fisk. Så att vi ska slänga i oss lite lunch här och sen sticka ut och simma lite. Lite kul det här avsnittet. Det skulle bli avsnitt om när vi plockar upp vår båt på land. Och så blir det ett helt avsnitt om anchor life istället. Delfiner i viken. Så man kommer upp i. Ser du? Men vadå? Hur kan du inte se den? Mellan de två öarna där. Men nu, det är för att de inte är uppe nu. De kommer väl upp igen snart. One eternity later. Nu försvann de bara för att du kom upp. Gå ner igen så kommer de upp snart. För att visa Leo att det verkligen var delfiner i viken kastade vi upp drönaren och vilken syn vi fick. Stora och små delfiner som lekte med varandra i en fantastisk harmoni. Och när delfinerna var på väg bortåt såg vi ännu fler trevliga saker genom drönarens lins. Våra finska vänner var äntligen på väg till vår vik och nu var vår lilla flottilja av båtar komplett igen. Hej kompis! Hur är läget? Det är bra! Och med dig? Också bra. Också bra. Is it good holding? Vi fick en riktigt härlig simtur tillsammans. Under ytan blir allt stilla, tyst och varje andetag känns i takt med de långsamma vågorna. Att få göra det här tillsammans med vänner är underbart. Och när vi inte trodde det kunde bli bättre kom morgonens besökare tillbaka till viken.
Igår så bytte vi vik inne i vår ria. Vi hade tänkt att åka till en annan vik, men en båt som låg i samma vik som vi som åkte dit vi hade tänkt blev helt plötsligt attackerad av en späckhuggare ungefär, väldigt få distans ifrån oss. Så vi bestämde oss ju för att stanna kvar inne i rian och bara byta vik här inne, för det tänkte vi ju var safe. Då har det varit under dagen 2 till attacker och sightings av späckhuggare inne i rian. Så att vi borde ju bara ha legat kvar. Det kändes lite dumt, men vi trodde verkligen inte att de skulle ge sig in hit in. De har nämligen ändrat också rekommendationerna här från orange till röd. Att det är nu stor risk att se och bli utsatt då för späckhuggare. Och det är ju ingenting vi har någon lust med. Så att vi blir nog kvar här ett litet tag. Men med det så tror jag ändå att vi tar och tackar för oss för det här avsnittet. Så ses vi nästa vecka. Och hoppas att vi fortfarande är späckhuggarfria. Tack så mycket för att du har tittat. Glöm inte att prenumerera. Lämna väldigt gärna en kommentar och en like. Så hörs vi i kommentarsfältet. Ha det så bra så länge. Hej då!